Vi har ett fältprov som går här strax utanför Skellefteå. Vi kör en timmerbil i kunddrift. Den går med en uppdaterad V8. Och den går med en ny växellåda. Driften på bilen är ungefär 20 timmar per dygn och det är två förare då som delar på det på två skift. Det är filtret till växellådan. Det vi gör är att följa upp med jämna mellanrum med att vi intervjuar de människorna som sitter och kör bilen. Har du någon input på om det är någonting runt kraftuttaget? Vi intervjuar åkeriägaren vad det gäller bränsleförbrukning, drift, prestanda. Totalekonomin runt omkring hela bilen. Lars Johansson heter jag. Det känns jätteskönt med den här växellådan. Han känns trygg. Vi har rätt vridmoment via motorn. Man får den här kopplingen att slira själv istället för att man ska slira med kopplingen. Då. Det gör han på automatik. Så att man kan kanske sluta tänka som gammal chaufför att man ska vara försiktig, utan det är mer att man låter växellådan ta över jobbet. Så att då kommer man oftast igång ganska bra utan större problem. Vi kör timmer åt lokalt sågverk på uppdrag av dem. Till byggindustrin, bland annat limträ, vi har KL-byggnationer, husbyggnationer och export. Vi har ju vintertid här uppe, mycket långa perioder, och det krävs ju att ha en bra bil så du kan köra i dåliga förhållanden. Det är mycket kuperade vägar. Att vi har bilar idag som du kan lita på, det är ju jätteviktigt. Att vi vill inte bli stående i skogen någonstans flera mil ifrån närmaste verkstad, utan vi vill ju att du kommer fram helt enkelt. Och framförallt är det ju ekonomi, att hela tiden att bil får rulla och att han är lite på verkstaden. Med den nya motorn och den här nya växellådan märker vi faktiskt en klar förbättring av bränsleekonomin. Förarna som jag har kontakt med dagligen mer eller mindre är otroligt nöjda med bilen. Och framförallt vad det gäller växellåda, motor och prestanda. Körbarheten på bilen, framkomligheten, driftekonomin.